David Isak stod inför ett val. Han kunde valt ett annat jobb, ett annat yrke. Han kunde stanna till Sverige. Men kärleken till Eritrea, till journalistiken och till sina medmänniskor fick honom att återvända och att skriva. Det beslutet förde honom till isoleringscellen. Hans enda brott är mod. Jag tror att David håller ihop. För fråntagen sin fysiska frihet, sina kläder, kan man ändå behålla det mest värdefulla, det ingen kan ta ifrån en. Rätten att bestämma sig för vem man vill vara. David är journalist och varje dag i cellen är ännu en dag på jobbet. Den stora skräcken för David tror jag är att bli bortglömd. Uppmärksamheten är viktigare än bröd och vatten. Den håller honom vid liv. Ord förde honom till fängelset och ord kommer också att göra honom fri.